Man går in på ur.se och klickar på teman och då hittar man om droger och dilemman. Och först när man kommer in här så får man tre frågor. Man kan testa vad man vet om alkohol och droger. Och fråga ett av tre här. Hur många folköl innehåller samma mängd alkohol som en 4 centiliter snaps? En folköl, 4 folköl eller 9 folköl? Ja, vad tror ni? Jag hör alla, både 1, 4 och 9. Ja, vi klickar på 4 får vi se. Och klickar man på 4 så går man på svara. Mitt svar var 4, men det är en faktiskt. En folköl, en 50 centiliter folköl, innehåller lika mycket alkohol som en snaps med alkoholhalt 40%. Så redan efter en folköl blir alltså reaktionsförmågan försämrad och det kan därmed vara farligt att sätta sig bakom ratten eller på en moped. Och så ser man det här hur många procent som har, av de här 1924 personerna som har svarat rätt, 33%. Och ja, de som svarar lika som oss då, 44%. Och så går man på nästa fråga. Hur många av de som dör i mopedolyckor är alkoholpåverkade? Var tredje mopedförare eller var femte eller var tionde, tror ni? Var någon som sa ettan här? Var tredje mopedförare? Klicka på den och gå på svara. Ja, det var rätt. En av tre mopedförare som dör i trafiken är onykter. Promillegränsen för att köra moped är 0,2 promille. Precis som för annan trafik. Och så ser man svarsprocenten här. Nästa fråga. Hur många av alla misshandelsfall är alkoholrelaterade? Är det 40%, 60% eller 80%? 80%. Det tar vi svara. Ja, det var rätt. 4 av 5 misshandelsfall är alkoholrelaterade och det betyder att den som slår eller den som blir slagen eller båda är berusad när det händer. Och de flesta svarar ju rätt där. Och sen går man på fortsätt. Då kommer man till staden där man kan hitta de här 5 olika dilemmana, vad säger man? Olika teman, grupptryck, tappa kontrollen, riskbruk, experimentera och langning. Och så är det 5 personer här som man kan, de visar en film som handlar om de här personerna. Så här ser ni lite ansikten då. Man ställer markören över så står det dilemma om grupptryck. Dilemma om riskbruk. Här har vi dilemma om att experimentera. Och dilemma om langning. Och då väljer jag langning här. Då kommer det laddas upp en liten film.